Hejsan! För er som inte vet vem jag är. Jag är Batman. Och välkommen till min nya kanal. Ja, välkommen! Vad kul att du tittade in här hos mig. Jag har gjort en liten lapp med några frågor. Så att ni kan lära mig känna mig. Namn. Jag heter Humla, som insekten. Jag är 13 år. Jag bor där jag bor. Jag gillar att dansa, vara med kompisar. Godis! Sommarlov! Och bäst av allt, I like skräckfilmer! Jag gillar faktiskt skräckfilmer väldigt mycket, det är väldigt kul. Mitt favoritband är Tokyo Hotel, såklart. Mitt favoritfärg är rosa, som det här läppstiftet. Ser ni att det är rosa? Mm, bra. Mitt favoritklädesplagg är den här, min katttröja. Med kattöron. Så jävla bra. Och man kan till och med vända på den ut och in. Så att den får ett så här coolt mönster. Och sen har den små tassar. Skit fin. Min favorit. Ja. Mitt smeknamn är Humlis. Jag hatar pyttipanna, potatismos, läxor. Det hatar jag. Min familj består av mamma, pappa, lilla syra och mina två katter Yoda och Django. Är jag cool? Ja, det är jag. Jag skojar. Ja, är jag rolig? Skitkul! Skratta! Är jag snygg? Jo, men självklart! Kolla in! Oj! Nej då, jag skojar. Är jag fake? Jag är skitfake. Lite lös ögonfransar hit. Lite lös naglar. Såhär coola lösnaglar då, inte fula. Typ såna lösnaglar som är leopard. Det här är inte leopard. Fan, zebra. Lite smink hit. Ni vet, smink. Det är det man gör. Nu skojar. Aj! Jag är okej. Vilken peddoröst jag har. Kolla. Så är det bara lös. Skojar. Bästa affär är chock i Stockholm. Den affären är väldigt bra. Alltså jag bor inte där, men jag kan åka dit. Och
swedenrockshop.se. Som ni har märkt gillar jag väldigt mycket att hålla på med. Alltså nu kanske ni känner mig så bra. Ni bara, så fort. Det var inget. Men nu känner ni mig säkert. Hejdå! Ja. Sitter man här igen. Forever alone. Just meeting. Hello. Hejdå. And don't forget it. I'm still Batman. You're a bad man.